Ja. Hej, jag är Lars Leo, var från Borgerliga Alliansen. Åh, helvete vad häftigt. Jag bara hälsa, säga hej för jag... Du kan spela Monopol. Ja, det är min granne. Ja, vad roligt, jag spelar Monopol nu. Jag har inte tid, jag ska... Ja, ska du visa? Fort så fast ska du gå. Politisk konvent med den Borgerliga Alliansen. Håll käften, kom här. Håll käften, sa jag. Då, har vi Monopolet här. Jag ska till politisk konvent. Sätt dig med nu, det är roligt här. Och sen behöver jag veta lite mer om lite någonting. Ekonomi och sådär, sådär. Ja, vi kör. Och det är du bra på. Då måste vi köra efter borgerliga regler. Ja, jag vet inte. Jag fick det här igår av en kompis. Jo, jag fick det av Martin Bäck. Ja, vi spelar. Och han vill inte ha det här. Jag vet inte varför. Ja. Vad ska du ha för något? Jag tar vinglaset här. Det är ett fint vinglas. Jag tar den borgerliga alliansens hatt. Ja. Vilket pengar ska vi ha? Det får du bestämma faktiskt. Du är bett på sånt. Ja, du är politiker och allt. Jag litar på dig nu. Så länge du inte fuskar. Det hatar jag. Och det jävlar är det. Då händer det grejer om att fuska. Så. Men jag då? Oj. Jag ska också ha pengar. Jag är filmskådis för allt. Tänk att jag har mycket pengar. Så. Jag är filmskådis för allt, ja. Exakt. Jag har mycket pengar. Så. Ska du börja? Ja, jag börjar. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. En. Fyra. En, två, tre, fyra. Då hamnar jag i fängelset. Så, nu slog jag upp sista tre här. En, två, tre. Så. Ja, landar på Hovskartan. För helvete, vad är det nu? En borgerlig allians ska du betala mig 20 spänn. Men jag kommer ta lite vite. Så du måste betala mig 1200. Är du sjuk i huvudet eller? Nej. Kom hit med 2000. Jag betalar skatt och farnas moster. Vi spelar ju film i Beck-filmer. Och så håller du på så här. Men fan tror du det? Det är Monopol och vi ska köra den till borgerliga alliansen. Ge mig 1200. Rakt upp in i röv. Jävla tomte. 1000, vad sa du? 200. Fan, gudet. Jag ska skita på talas hjärta här med så. Så är det när man spelar borgerligt, vet du. Det är en bra med politiker. Håll käften! Innan jag kör en jävla hotell och röda på dig. Åh, oh, just det. Jag ska bygga ett hotell. Det skulle fan är då. Min tur. En, två, tre, fyra. Jag ska bygga hotell. Det ska du fan är då! Jo. Jag ska också bygga hotell. Så. Nej, det är din tur än. Jag äger den gatan. Jag kom där på den gatan jag äger. Jag blir jävligt trött på det här jävla skitspelet. Så nu rev jag ett hotell, det är bra det. Så. Det får man göra i spelet. Riva hotell. Det här var på Folkgatan. Där ska du betala... 5900. Jag vill inte spela med dig. Du bara fuskar. Ja, vill du avsluta? Nej, jag ska vara på toa. Jag kommer snart. Okej, jag väntar. Jag rör inte mina pengar, fattar du? Jag är politiker, vad tror du om mig? Nu rör du mina pengar och då kommer jag jävla i dig. Gör jag någonting med dig som du aldrig glömmer. Jag går nu på toaletten. Varför saknas det pengar här? Tror jag helt jävla bil i huvudet här! Du fick betala skatt! Vad är det här? Du fick betala skatt! Vad betalar skatt? Jag har redan betalat skatt! Du tog rätt skatt kallas det.
Vadå toalettskatt? Vad är det för jävla lag? Toalettskatt. Ja, där ska jag. Där ska jag bygga tre hotell. Är du fan sjuk i huvudet eller? Man kan inte bygga tre hotell här. Så, slå med tärningen. Ja, nu hamnar du på min gata. Nu ska du betala 8500 spänn. Det är alla pengar du har. Så går det när man spelar efter den borgerliga alliansen. Du, schackmatt. Nu måste jag gå. För jag ska till det politiska konventet. Den borgerliga alliansen. Du är trevligt att spela. Vad gör du för något? Vad gör du för något? Vad ska du ha skinnhandskar till? Jag har ju vunnit. Ta! Jävla ät och tomte! Ta! Ta musik på detta! Inte en jävla en gång till du fuskar här! Fattar du? Man blir jävligt trött på folk som fuskar! Man blir, hur tror ni känns i min hjärta? Jävla ätetomte! Fan! Helvete också!